Hallå, det är denna här va? Den röda? Ja. Ja, ja, så. Ja, den är igång, den är igång. Välkomna till första advent. Idag är det första advent, för vi är lite sena i schemat. Men, inte mindre än det så ska vi baka pepparkakor. Och vi har två hjälpredor. Den första är kemien, välkommen in kemien. Det är faktiskt en specialgäst idag. Han är redan telefon. Nu är det ju december, så det händer ju lite allt möjligt på skolan. Inte minst spexen. Det är om två veckor. Det är om två veckor. Hej fan. Ja, ja. Jag har aldrig varit samma pappa. Har han det? Jag har aldrig varit samma pappa. Spyr bra. Välkommen in på! Skoj, det är en... Vem har du det? Nej. Har du ingen sån? Jo, jag vet inte vilken sån då. Hon har ingen sån. Jag sa ju det. Skrev jag till dig att jag har alla bakar den här familjen. Ja, men ni måste... Kavel. Ja, kavel. Vad är det där för mig? Man ska ha en kyl. Så då är det ju, då har vi ett litet dilemma här. Vi har ju pepparkaksteg. Men vi har ingen kavel till det här. Blev det kavel? Det är ju, det var bör. Det är tribal. Ska vi slå igen? Sådär, hur går det med pepparkakorna nu då? Ska vi ta en kik? Alltså, det är så jävla mycket som händer här, Elias. Vi har typ en... Det är en måte. Ja, jag skulle inte kalla det en måte, men... Jag heter en klubba. Ja, ja. Ja, nu tog jag tärfan. Men det ser ändå smarrigt ut, jag vet inte. Nej, det här ser bara ändå smarrigt ut. Nej, men spex-trailen var ju... Den var bra faktiskt, jag tror det kommer bli bra spex i år. Men det kan bli riktigt bajs. Tänk dig, vi tar idrottshallen, den är jättepackad. Och så sitter man där, man sitter in luft. För förra året så rökte ju alla... Man rökte ju i lianerna. Rökte i lianerna? Vet du vad en lian är? Rökte. I repen? Ja, i repen. Rökte. Rökte i lianerna, ja. Uppskattas det? Nej, Mehmet kom och bara... Det var ju en jag hemma. Det var en jag som gungade på de här lianerna. Och en jävla. Ja, för de hoppade av. Oh ja, ja, det kan man. Det gick ju bra. Det, ja, det är nu när de kommer bli dumma om ni gör det. Det är nu Axel kommer tillbaka och ser att du har förstört hans mästerverk. Vad är det för oss då? Vad? Jag tyckte. Men vad är det? Det här halva videon jag bara stått och väntat. Det är som såhär med lilla nugnen, så går jag så hårstrå genom hela pepparkakan. Jag vill bara ge den till Axel. Det är så länge. Jag är inte undernärd, jag är dundernärd. Man är lite såhär, lite så på den mulliga sidan inför vintern så är man dundernärd. Jag gillar. Den var... Hej! Ja, det är Elias. Ja, då ska vi helt enkelt picka ut pepparkakorna. Nej, man använder ju kanterna, du kan ju inte sätta dem i mitten. Ja, bra. Du ska alltså jättemycket. Ja, vad fan. Vem var det som satte det? Jag skulle bara lägga den där. Vi måste ha glasyr.
Ja, jag känner också det. Jag ut, säger jag bara. Alla läser ju, du kan öppna dörrar. Va? Nej. Så jävla obehagligt. Det är det minsann. Ja, det är inte jag FBK då. Nej. Jag visste att man kanske tror att Po har en ikon, men... Jag vill inte associeras med det. Ni är de som typ säger... 3 plus 2. Nej, gjort den. Spänn. I gånger i. Minus 1. Ni är de som är... What the fuck? PQ! Ja, fuck you! Alltså, det är en formel. Ni fattar heller det, men ni förstår det. Ja, men det står i formelboken. Det är bara öppna boken så står den. Vi har ingen formel. Vem fuck har en formelbok? Alltså jag. Jag sitter hemma med och använder den varje dag. Socialt inkomtär. Vad var vi? Jag sitter hemma varje dag och använder... Matemat. Men det är ju inte det. När du sitter hemma, du sitter och tittar på Instagram. Jag sitter på Netflix. Ja, okej, men det är också lite socialt. Nej! Första degen inne. Ja, ja. Så nu glömde du ju glasyr. Så vi ska ut och handla det. Alltså, de här kakorna är döda. Jag tror det bara finns vit. Nej. Nej? Jag har Elias. Elias. Jag har fucking crusty alltså. Axel! Titta den. Axel! Axel. Titta då. Titta den där inne. Här inne. Vem köper en sån? Kolla den! Kolla den! Netto. Hello. Gabriel. Alltså någon vill köpa de här. Alltså det. Det passar så det bara löst. Jag försöker. Då har vi införskaffat oss lite sån här kristyr som nu. Glasyr. Det är bara för att jag kan läsa. Ja, då har vi då handlat glasyr. Och nu ska vi även applicera den. Så nu kör vi. Då är vi klara med pepparkakorna. Vi sätter på glasyr. Ja, vi kommer sälja dessa på onsdag. Alla pengar går till er. Det är ni som gynnas i slutändan. Ja, vi kan testa en. Po, du får smaka. Po, du ska få smaka. Första pepparkakan gjord. Karl Marx grav. Så. Po ska smaka den första pepparkakan. Är den varm? Nej. Knapigt! Vad det? Minst sagt knapigt. Det är kolsmak. Det smakar faktiskt skit. Jag smakar. Jag smakar faktiskt, alltså det går inte att äta. Ja. Jo! Det var goda! Nej, det var det inte. Åh fy fan! Eftersmaken. Eftersmaken. Du måste stå här med mig. Vad är det? Alltså det ser ut som snus. Åh fan! Eftersmaken, det är lite typ kol. Ja, det är ju kol, men... Jaha. Ja, men där har du ju till dig resten. Tack själv. Vad vet du? Det är väldigt skönt. Nej, fan. Är det julmus? Det är ju nästan en religion. Vad har du i toaletten, Shmi? Vi önskar ju er alla där hemma en väldigt glad advent. Första advent. Glad första advent.
Så ska vi mumsa lite pepparkakor nu. Min smakar choklad. Min var riktigt god. Mm. Ha det gött! Ha det gött! Tjaka! Skicka den på po, skicka den på po. Nej, skicka den på po. Nej.